Tjenare och välkomna tillbaka till Satisfactory. Kolla här vilken vy vi har. Det här är i princip hela basen. Trappen upp mot oljan. Där är oljeproduktion. Space elevatorn, ja den går ju inte att missa. Och här uppe har vi kolproduktion. Så jädra vilken vy det här är. Och vad gör vi här uppe då? Jo, oj nu fick vi en save. Här uppe har jag hittat någonting som heter bauxit eller något. Bauxit. Och bauxit. Yes, där har vi den. 62 meter. Den kan man göra... Man kan göra om den så att det till slut blir aluminium. Och det ska vi titta lite grann på idag. Det har faktiskt hänt en hel del här nere. Jag spelar ganska mycket off-cam för det är så jävla mycket tid som går åt för att göra massproduceringssaker manuellt. Så jag bygger ofta upp en hel del så får ni titta på liksom resultatet. Jag hoppas det är okej liksom. Annars så blir det så jädra mycket tråkigt material. Men här i alla fall. Satt hit en borr. Dragit en conveyor belt. Så ska vi se om vi kan ta oss förbi de här monstren här uppe. Det jag vill göra egentligen, det är, jag behöver ju mer sån här bauxit. Försvinn! Försvinn! Här ska vi se. Åh, ska vi försöka landa. Ja, den här bauxiten, den kommer i alla fall gå ner. Var det något som small? Ja, den går ner till ett helt nytt, ja, en ny sektion i fabriken. Så vi ska kika på den. Men jag har också gjort ett system här med de här transportpipesen. För det är så jädra drygt att springa runt överallt. Så nu kan vi åka pipes i princip vart vi vill. Så jag har gjort små stationer liksom. Så den här kommer då gå ner, den kommer landa utanför produktionen för fuel, där vi använder för vårt jetpack. Bara. Så här håller vi då på att producera våran, ja, bensin helt enkelt. Bränsle. Och som ni ser så har de bytt tillbaka färg nu. De var röda förut, nu har de gått tillbaka till gula klassiska igen. Jag vet inte, det är väl folk som har önskat det antar jag. Jag bryr mig faktiskt inte så mycket så länge de ser bra ut. Sen skiter jag i vilken färg det är. Men här kommer i alla fall bauxiten ner från backen här. Så rullar den in i mellan hela det här systemet. Och ända fram hit. Okej. Okay. Då ska vi försöka gå igenom det här så smidigt och lätt som möjligt. Här känner ni igen. Det är de här tunnorna för skräpoljan. Som jag inte kommer ihåg vad den heter just nu. Heavy oil någonting. Vi kollar på det snart. Och sen har vi produktionen för plast och gummi. Det vet vi om, det är sen gammalt. Det jag tänkte här nu. Vi behöver alltså ha första processen för att få tag på aluminium. Det är att behandla den här bauxiten. Den går då in till en sån här, vad den nu kan heta. En oil refinery tror jag. Och scrollar vi ner i listan här då. Då kan vi se, vad behöver vi göra? Där har vi aluminium scrap. Så väljer vi att göra aluminium scrap så kan vi se längst ner på listan till höger så har vi en liten vit grej och en kol. Den vita grejen innebär att vi måste alltså ha den här som är bredvid. En aluminia solution. Och då kan vi se längst ner där att den behöver alltså ha en sån orange-röd bauxit. Men den behöver också ha vatten. Den här blåa lilla stapeln, det är vatten. Så då steg ett är ju då produktion av den här. Och det är precis det vi håller på med i den här maskinen nu. Och då har jag fått hämta vatten. Så den här ledningen, ni ser den pumpar på för fullt. Den här innehåller vatten. Och den är blå där också, indikerar vatten. Så nere vid sjön så har jag fått göra en helt ny pumpstation. Vi ska kika på den. Så jag har fått dra i ledningar hela vägen runt allting så den kommer in här. Och då kommer då bauxit in och vatten in. Och den producerar då helt enkelt silika som är den där. Och den producerar då den här fuelen som vi behöver. Eller fluiden, rättare sagt. Någon aluminiumgegga. Aluminiumgeggan kommer då ut i det här röret. Den är vit. Det är den. Och sen har vi då kol in. För att kolet var ju någonting vi behövde ha. Men jag gjorde ett fel. Jag trodde att det var vanlig kol. Så om ni kanske tänkte på det när vi åkte in här. Oj. Nej, nu flög vi in i ett rör. Vump. Här kommer bauxiten in. Men över så kommer det in vanlig kol. Och den vanliga kolen var inte den vi skulle ha. Så jag har dragit en lina hela vägen bort ifrån.
absolut längst bort där. Ja, ni ser, där är backen för kol. Så hela vägen har jag dragit en conveyor belt hit. För att sen inse att, nej, det var ju fel kol. Så fick jag forska lite grann i det här. Vad är det för kol vi ska ha då? Då kikar jag in i den här maskinen som då ska göra ordning våran aluminium scrap. Och då kollar man då. Vi behöver aluminium solution. Och vi måste även ha den här petroleum coal, eller coke. Och det där är inte kol, det är något annat skit. Så bara, ha, håller man musen över så ser ni att där nere så är det en sån liten lila rosa stav. Och lila rosa staven indikerar då att det är det här skräpoljan som vi har i hela det här systemet. Så den har jag fått dragit ner till en annan maskin här nere. Du vet, nu är det rörigt här. Så den här maskinen suger in sån här skräpolja ifrån station eller ifrån lagerplatsen. In i den här rackaren, ett refinaderi. Den här då producerar den här heavy oil till de här petroleum coke. Och petroleum coken går sen runt in till den här maskinen som faktiskt kan göra aluminium åt oss. Äntligen. Så den här då, den här skickar alltså ut de här aluminium scrap. Och den skickar ut vatten. Och på andra sidan så måste vi då ta hand om det här. Vattnet måste bort, för annars stannar maskinen om det blir fullt med vatten. Och scrapet måste bort, för annars blir det fullt. Det visar sig också då att när man har fått ut sitt scrap, då ska det in i en ytterligare maskin, såklart. I ett foundry så kan vi då använda silika som vi fick utifrån den första maskinen och blanda det ihop med aluminium scrap. Då får vi ut en aluminium ingot, eller fyra stycken rättare sagt. Men då var det ju ett problem här, va? Nu kom ett moment 22 som jag fick klura lite på. Första maskinen producerar ganska lite utav silika. Det är de här vita lådorna som rullar in lite då och då. Den borde komma när som helst här. Där. Den producerar sådana åt oss. Men det producerar så jävla lite sådana. Så att den maskinen fyller alltså upp. Den producerar mycket mer aluminium scrap än vad den producerar silika. Och det innebär då att då kommer den första maskinen bli full. För att den inte kan tömma ut scrapet. Och då får vi inte ut någon silika, för då stannar maskinen. Så då får vi ingen silika in i den här foundryt som kan ta bort vår aluminium scrap. Så jag var tvungen att bygga ett system som plockar bort, som kan tömma automatiskt. Så vi får ut vårt aluminium scrap så maskinerna inte stannar. Så hela den här linjen går hela vägen bort till våran soptunna och bara kastar det direkt. Bara skrotar det liksom. Men i alla fall, då har vi fått in så att silikan kommer in som den ska. Och att vi har aluminium scrap. Det är det som vi har här. Ingoten kommer ut. Drar iväg i den linjen. Åker upp till den här lilla storage container systemet. Det här är bara för att om det blir fullt så ska den fortfarande kunna pumpa en bra stund. De kommer ut. Går in i nästa maskin. Och nu vart det också krångligt. För den här jäken behövde ha koppar helt plötsligt. Så här kommer det då in aluminiumingot, men den behöver kopparingot också för att till slut kunna göra ett aluminiumsheet. Alltså aluminiumplattor typ, eller plåtar. Så då var jag tvungen att hämta koppar från andra sidan världen här. Från våran kopparproduktion som är absolut längst bort här i allt myller. Så där går en linje med sånt hela vägen ner hit. Fram till den här maskinen som då kan göra våra kopparsheets. Kopparsheetsen kommer ut. Går in i storage-systemet. Och härifrån så ska vi då pumpa ut våra sheets. För att sen gå in i vår nästa maskin. Så här kommer det nog komma en plåt snart. Jajamän. Aluminiumplåt. Rakt in i nästa maskin. Och där behöver vi då gummi. Men gummi är lugnt för det hade vi så pass nära här. Det är ju det som var precis bakom den maskinen jag tittar på. Så gummi får vi in. Aluminium sheet och rubber. Blir till slut då en heatsink. Nu har vi kommit så här långt. Det är det är det vi kan göra med aluminiumet just nu. Så är det här är då slutlagret för aluminium sheets. Den första är helt full och sen börjar vi fylla upp den andra. Och det här är ju en så vansinnigt långsam process så att jag har säkert stått med servern igång i 3 dagar bara för att den ska kunna få ihop den lilla mängden med heatsinks. Så att det här måste vi liksom utveckla någon dag. Eller så låter vi det vara så tills vi liksom har fått ihop tillräckligt mycket så det känns bra. För det är som sagt, den här basen kommer rivas ner, den kommer tas bort eller i alla fall stängas av.
För att jag vill ju bygga en sån här bas som är maximerad. Den ska vara så jävla snyggt byggd, raka linjer, den ska vara på en platta, det ska inte vara några konstigheter, det ska uppdelas i olika sektioner. Så det, ja, just nu så håller jag då på att bara maxa ut allting. Fylla upp alla lådor så att vi har en buffer så vi kan bygga ordning något riktigt coolt sen framöver. Jo, då ska vi se. Vi går tillbaka till där vi landade när vi startade ungefär. Oj, nu sparar den igen. Så vi ska se, vi åker tillbaka. För nu ska vi kolla på de här rörsystemen som jag har fixat och trixat ihop. Så här borta kommer oljan ner. Och när vi åkte från hela backen så kom vi ut genom det här hålet. Och då kan man bara springa rakt in till nästa. Så här är en mellanstation om man ska hämta ut någonting just här. Så ska man liksom kunna stanna om man vill. Men vi åker in i nästa pipe. Åker vi förbi rubberproduktion och plast. Här till höger så har vi då det vi precis tittar på. Så kan man stanna här om man ska plocka ut någonting från de här kanske. Så drar man vidare så kommer vi ner till centrum. Och här nere har det faktiskt också hänt lite grann. Jag ska bara komma ihåg allting som har faktiskt hänt. Jo, här har vi då för första en splitter. Den högra går upp till kolproduktionen, eller stilproduktionen rättare sagt. Och den vänstra går till ett helt nytt ställe. En ny pryl som vi ska börja pilla lite grann med. Och det här är ju den produktionen som gör de här fyrkanterna. Det snackade vi om, det var det sista vi pratade om tror jag sist. Men alla de här, heavy modular frame. Så hela den produktionen är ju här. Och våran hubb. Vi ska kika då. Det har faktiskt hänt en grej. Under tiden ni var borta så har jag uppdaterat sista steget på Space Elevator. Och det innebär att vi har låst upp de sista tiersen här i hubben. Så tier 6 hade vi innan. Ja. Så tier 7 och tier 8. Och 8 finns det egentligen ingenting på, så det är 7:an som vi låste upp. Och inom 7:an så fanns det då den här bauxit. Det är den vi gör massa aluminiumprylar med. Så den har jag låst upp. Avancerad aluminiumproduktion. Då kan vi då göra en Miner 3. Den här har vi inte använt än. Heatsinken som ni såg. Och turbomotorer kan vi göra. Och batterier. Och nästa steg är då den här hazmat suit. Och den här kan vi då använda för när vi ska göra kärnkraftverk och grejer. Den här tar bort radioaktiviteten. Och nuclear power. Den här har jag inte börjat med någonting. Det här är far off alltså. Men allting som vi kan göra nu i Early Access för tillfället när jag spelar in det här avsnittet, det är det vi har här. Så det enda jag har börjat gjort nu är att förbereda lite såna här grejer. Och det här är då Quickwire vi snackar om. Och Quickwire, jajaböj, det ska vi åka och kika på. För jag hittade nämligen en ganska så nära plats för att hämta ut de här Saterium eller Caterium för att kunna göra next level wires. Jo, här har vi då Space Elevatorn, ja. Och för att göra i ordning Space Elevatorns sista steg så snackar jag om att vi behövde ha någonting som heter så mycket som såna här rackare. Modular Engine. Och de var så jäkla dryga att bygga själv. Så då gjorde vi i ordning en maskin till det. Och sen skulle vi ha såna här Adaptive Control Unit. Och då var det helt enkelt en tillfällig station för de här grejerna. Så de här lådorna här uppe, de fyller jag på manuellt. Jag hämtar prylar och bara lägger in där. Och sen så går de in i den här maskinen och den maskinen för att göra ordning de här automatiskt. Så jag bara kunde stänga av eller gå och göra någonting annat. Och då fick vi till slut ordning på sista steget i Space Elevator. Men om vi passerar den här då. Vi hoppar ner i vår nästa lilla tunnel här. Vump! Så kommer vi ut till det nya. Det här är då det senaste inom Scrap Mechanic tänkte jag säga. Satisfactory-teknik. Här grillar vi då våran kära nya ore. Så oren kommer långt ifrån. Det ligger en grej här borta som jag hämtar ett rullband. Går hela vägen in här. Och sen har jag bara dragit in det till massa smelters. Så alla de här smelterna, de tar ju då Caterium ore och gör det till ingots. Ingotsen kommer ut. Och går in i en sån här rackare, en constructor. Och då blir det då såna här quickwires. Så den här produktionen har stått igång en liten stund. Så vi borde väl ha en hel del i den här tror jag. Inte mycket, okej, den är långsam. Som bara den. För nu är det så här då. Vi är på sista steget innan jag har i princip allting i produktion.
innan vi kan börja med den riktiga stora fabriken som faktiskt hela serien handlar om från första början. Om vi då går in och tittar lite grann på recept. Om vi börjar med i en sån här constructor. Vad kan vi då göra som är nytt? Quickwire gör vi ju redan. Och jag tror inte att den här har något mer som vi ska göra. Så vi får gå och titta i nästa maskin. Eller kan vi bygga upp den direkt här kanske? En assembler. Vi kan bygga en assembler. Det kan vi inte alls. Vi saknar en wire. Okej, vi går och hämtar en wire. Den borde inte vara så lång bort. Nu sparar den igen. Wire. Nej, men okej, men då fuskar vi. Vi behöver inte bygga den. Vi kan lika gärna titta i en sån här som redan finns. Så det här är samma maskin jag pratar om. En assembler. Så går vi in på recept här nu då. Vad är det för någonting nytt här? Circuit boards gör vi ju redan. Men här har vi en AI limiter. En sån här ska vi börja massproducera. Och då ser ni längst ner i högra hörnet. Vi behöver ha kopparsheets, den här kopparrullen. Och vi behöver ha de där nya gula quickwire. Så då ska vi planera in så vi kan dra in koppar och den här nya Caterium till ett ställe då här borta. Vad kan vi mer göra här då? Det här är för kärnkraftverket. Så de här delarna kan vi vänta en hel del med. Vart har vi då nästa maskin som eventuellt kan göra någonting bra åt oss? Jag tror nästan det är den här va? Den här... vad heter den? Manufacture någonting. Manufacture, ja. Så vi vet att vi behöver ha koppar och vi behöver ha Caterium. Caterium har vi, så koppar ska vi få in. Det kommer vi ihåg. Vad kan vi då göra i den här? Supercomputer är en ny grej. Och då ser ni då längst ner. Vi behöver ha en vanlig computer. Det har vi redan produktion på. Vi ska göra en produktion på den här... Oj, nej. Fuck. Det ska vi inte göra. Vi ska fortsätta att tillverka såna här. Sådär. Där har vi den. Så supercomputer. Vi ska alltså då göra den här limiter. AI limiter. Åh, jävla högt det vart. Vi hoppar till nästa maskin. Får den där brumma i fred. Då, stör mig inte nu. Nej, så klickar jag på den också. Förbannat. Modular engine. Okej. Så. Nu ska vi inte klicka. Där ska vi se. Vi behöver vara van... Ja, så startar den. Alltså, nu går det bra, hörrni. Och så vart det fullt i min... Ja. Jag går och tömmer mitt inventory. Lugn. Vi behövde ha AI limiter för den. Computers har vi. Sen behövde vi ha någonting som heter Quick Connector. Det är alltså ett snabbare kretskort kan man säga. Så där ska vi också bygga en produktion på. Och allt sånt här, planering, bygga produktionsgrejer, det gör jag ofta off-cam. För att det är en så pass långsam process som det är. Här kastar vi ner dyra grejer i soporna. Det får vara så. Ja just det, vi har inte tittat i den här heller. Den här måste jag producera en jävla massa. 46 tickets. Ooh, let me print. Nu jädra, kan vi köpa något kul för dem här? Nu vart jag distraherad också. Vi har lite nya väggar. Attachments. Kan vi sätta såna här transporttuber på väggen. Wall power pole. Okej, okay, coolt. Det kan vi behöva ha till slutfabriken. Foundation pillar. Åh, ska vi bygga en fabrik på pelare? Den är nice. Just det, bilen har vi ju inte testat än. Vi köper en bil bara för att prova. Organisation, lite trappor och grejer. Statyer, de här behöver vi inte lägga någonting energi på nu. Kaffemugg. Filter, parts. Här kan vi faktiskt köpa en AI limiter. Men det ska vi massproducera dem istället, det är ju bättre. Batterier, mineraler. Motor kan vi köpa. Oljeproduktion. Sådana där har vi. Nej okej, okay. Det var inte så mycket intressant här faktiskt. Jo, vi ska ju titta om vi kan... fick jag inte köpa bilen? Eller hamnar den någon annanstans? Ja, vi lägger av oss våra tickets. Eller, köpte jag typ receptet? Kan jag bygga bilen nu? Är det det som är grejen? Jag måste bara kika på det. Kan vi bygga bilen någonstans? Åh, inte i den. I den här då? Bil. Nej, bygger vi den rakt i inventoriet. Transport.
Nej. Okej, jag gjorde nog fel. Vi kollar på det här en annan dag. Innan vi avslutar så ska jag bara berätta, hur fick vi då tag på de här quickwire-recepten? Den produktionen som är här nere. Den som gör de här gula wiresen. Det löste sig på ett jäkligt intressant sätt. Om man går in i en smälter i vanliga fall. Om vi bygger upp en smälter. Produktion. Smälter. Här har vi då det som smälter allting. Om man in i den så väljer man recept. När jag hoppade in i den så såg jag bara iron ingot och koppar ingot. Den här fanns inte. Och jag letade runt i alla maskiner och kollade runt lite lätt på forum och sådär. Bara nej, hittade ingenting vettigt. Så jag skrev faktiskt på Twitter till de som bygger spelet. Och fick tillbaka så här härligt svar att ja, du kanske ska titta på scannern. Den här, MAM. Och givetvis, oj nu har vi researchat här. Givetvis fanns det en ny flik. Och den ser ut så här. Nu har jag snart uppgraderat alltihop här. Men det börjar då med att, om man går in på den. Jag var tvungen att researcha på åren, nya åren. Och när man gjorde det kunde man låsa upp som man kunde göra. Och ingotsen, smälta ingots. Och den gjorde då så att man kunde uppgradera den här för att göra wires. Uppgradera den här för att gå vidare till pappa. Massa grejer. Så att här är hela trädet. Snart klart. Sista det vi har kvar är de absolut snabbaste pålarna. Alltså det, eller de är inte snabbare, de har bara mer connections. För de som vi använder nu kan ju bara dra ut till 4 ställen. Den här kan typ dra ut till 7 eller något sånt där. Och sen så har vi då så vi kan göra ström av geysers, alltså såna här hål som det sprutar upp vattenånga i. Och vi har en programmeringssplitter som jag inte har låst upp än. Med programmeringssplitten ser ni att längst ner så står det att det är 8 minuter för den att researcha. Precis över den så är det en supercomputer. Och det är de vi ska börja massproducera nu. För det krävs så jäkla mycket material för att få fram en sån. Så jag tänkte vi måste ha en fabrik som faktiskt gör de där per automatik. Så den ska vi försöka göra i ordning. För programmeringssplitter behöver vi ha i den nya fabriken. Men som sagt, det har gått alldeles för lång tid. Timmarna bara flyger när man håller på med det här och avsnittet är slut. Hoppas ni hänger med på vad jag trixar och fixar och snackar om. Så kommer jag tillbaka när vi har fått upp en bra produktion på de här nya datorerna. Glöm inte bort att prenumerera. Tumma upp, gilla klippet och allt sånt där kul. Så syns vi i nästa Satisfactory. Ha det gött så länge. Hej då!